Oh, 38 minuter, det var ju inte alls tanken från början. Ja, men så får det bli ibland och vi ska försöka ta och försöka hålla det runt 30 minuter. Skälet till att jag vill det beror på att min dator tycker inte om långa filer helt enkelt. Så är det bara. Survive Mission ger 10 poäng. Nu du. Vårat HQ har blivit diskriverat utan Lady of Death. Och nu har vi Pit Brawl och det vill jag inte ha. Och så har vi Machine Parts. Och det kan vara i min andra favoritbana. Så det kan bli spännande. Ja, alla har ju fått sina poäng. Det finns liksom inget mer vi kan göra där. Utan allt vi kan göra nu är att försöka förbättra läget här. Helt enkelt. Och vi börjar i det här läget med att titta på. Har vi en Mangler som är bättre? Titta, det hade vi. Plötsligt har han en sexa. Han har medikit så det räcker. Han har många metagranater så det räcker. Sen tror jag vi ska ta och göra en grej som... Oj. Kanske är dumt, men som samtidigt... slänger på alla de här healing supplementen. Om han kan gå runt och dela ut dem under en sväng. Bara för skoj. Jag tror vi har fler, va? Jo då, vi har en fyra här nere också. Där får du den med. Delar du ut alla dem imorgon. Det första du gör. Och sen är det klart. Då gick han plötsligt upp till 10-23 där uppe. Okej, kör på det. För det är ju så att ju mer bra utrustning man har desto bättre. Du har fyllt på där. Där är allting klart. Och jag vill fortfarande ha en bättre sång. Det finns förstås inte. Och en sån där då. Finns det en bättre sång? Jag har bara level 5 kanoner. Det är det enda. Den där, alltså min level 5 kanon. 54 poäng. Medan den där ger bara 39. Men är piercing. Och piercing blir då bleeding. Det gör inte den. Den ger impact. Och jag tycker nog att den är bättre. Spännande. Spännande att fundera runt. Chefen har väl inte en sexa bössa, va? Börjar vi titta på det. På varenda en här. Bara för jag tror inte vi har någon. Vi har en boltpistol och jag, alltså boltpistoler och boltguns, de har den förmågan att de vägrar att vara snälla. Det är autoguns som vi vill ha. Det är sällan vi lagar den bussan, det är ju det jag menar. Och Lydia har ju precis blivit uppgraderad. Jag tittar igenom så att hon inte har missat något. Jag tror vi fick tag i några flera opiaextrakt och det är bättre att ge dem till henne än om två i alla fall. Det är bra. Och så har vi våran suveräna. Hon har väl poäng kvar? Och nej, det är fullt där också. Vänta, chefen kan dela ut poäng till, va? Var det inte så? Och du har en level 6a, så jag menar det är lugnt. Här tror jag inte vi har något. Nej. Det är som sagt dåligt. Men chefen har väl poäng kvar att dela ut. Ja. Två till. Ja, då blir det bara en. Så. Då ska vi se. 51-36 står det att vi har nu där uppe. Vilket är märkligt för jag tror vi började med 50-08. Så det är inte stabiliserat. Vi har hittat deras. De har faktiskt en salvage casket. Trevligt. De har bara 60 poäng. Och de här Lady of Death har hittat våra. Jo, titta, det var sladsig. Yes. Ja, den här har ni ju sett så många gånger nu så att jag förstår inte varför ni ska tycka den är rolig. Men jag tycker den är kul. Det här pitbrawlandet. Springa runt och bara köra med Lee. Ja, blir jag tvungen så blir jag tvungen. Vi har grejer till det. Men vi har ju inga melee-tränare. Ja, Janne har vi ju nu. Kul.
Jag chansar på den och hoppas att inte Lady of Death vill attackera våran bas. Lady of Death däremot attackerar Carrion Queens bas. Nej. Carrion Queen attackerar Lady of Deaths bas. Och Lady of Death förlorade 3 gubbar medan Carrion Queens gick det hur bra som helst för. Ska vi köra mot dem? Måste vi? Kan vi inte slippa? De har ju inga vapen, de springer omkring med en massa tomma händer. Alla sidan så är de bra därför att de springer fram och tar den där maskindelen och blir stand. Och sen blir man lite stand när man plockar upp den efter dem. Då ska vi bara hålla reda på vad Lodda med. Och inte glömma bort den. Ja, hopp. Där är det som vanligt, ja. Det är de här som stunnar. Yes, aha, har vi en där? Okej. Okay. Och vi har våra utgångar som vanligt längst upp i mitten. Nice. Extraction zones där, ja. Och jag skulle önska att det var de som började, men det är det inte. Och jag tror de är här uppe. Här eller där tror jag att de är. Jag tror inte de är där. Ja. Och jag vet inte riktigt hur jag ska köra här nu. För vi har ju alltså testat alla möjliga sorters varianter. Och det blir ju aldrig riktigt som det ska. Ska vi ta och göra bara en vanlig tonproblem? Jag tror vi ska kunna klara det. Du ska vara där förresten. För du... Jo då, de gick dit bort. Ja, men vad bra. Då kan vi springa bort och skjuta dem direkt. Vad kul. Då satsar vi på det. Nej, inte där borta. Kom nu. Nu ska vi ha lite roligt här. Ska vi bara springa iväg och jaga den där. Nej, men så satte de resten där bara för det. Oh, jag tror jag blir ledsen. Men varför satte du den stackaren ensam för? Och sen plötsligt de andra 4 där borta. Hopp, då ska vi se. Ja, det måste ju ner. Ta Sonja här först. Självklart. Då ska Sonja hoppa ner. Så. Och sen ska vi bort och se. Jag tänkte vi gör så här att vi sätter upp 2 stycken torn här borta. Om det går. Det kanske inte går. Och i så fall... Så kan de liksom, tornen då, hindra folk från att ta sig ut härifrån. Helt enkelt. Förstår ni? Alltså, då kan ju inte jag flytta på mig bara för det, nej. Och jag kan inte sätta mera torn heller. För det tog slut. Nej, men man sätter 2 torn här som liksom går in till varandra. Då kan de inte springa ut utan att bli skjutna. Det var så jag tänkte. Slipper vi sätta upp det här med skydd och sånt. Afisav har bestämt sig för att ha riktigt gevär den här gången. Han brukar ju springa tomhänt av någon anledning. Just det, här inne finns det en sån. Kalma. Så ska han övervatcha det. För de har alltså fått för sig, och det här är konstig AI, att i och med att det är instängt där inne så kommer alla hoppa in och vara där nere. Och då säger jag, nej, det gör vi inte. Varför skulle vi det? Vi ska få se att det kommer hoppa ner flera där. De kommer liksom att vara allihopa där inne. Så vi kan gå och hämta alla de andra grejerna och sen... Ja. Kommer nästa. Det brukar vara 3 man här nere. Och chefen brukar vara med en av dem. Och eftersom vi inte har mer än 2 lag, och det ena laget är jag, så lär de, det här lär vara onödigt. De kommer springa här fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka, tills dess att jag går dit och skjuter dem. Ja, i princip alltså. I princip alltså.
Och då tänker du, vad gör du nu? Vad sysslar du med nu? Jo du, nu ska du få se. Jag kan fortfarande knila. Bra. Jag tror inte han kommer att bli flyttad nästa gång heller. Och blir han det? Nej, inte den. Den. Ja, det blir han. Så har han plötsligt fått två stycken mot sig. Så om han börjar flytta på sig så finns det två stycken som är intresserade av att se till så att det är slutflyttat på sig. Ska vi se, han flyttar där. Ska vi skjuta han redan från start? Ja, kan vi väl. Det gör väl ingenting. Det har väl inte så stor betydelse. Rör på det och så dödar vi dig nästa varv. Det blir trevligt. Har ingenting här att göra överhuvudtaget. Nu ska vi se. Oh, det är Krustix. Gamle Krustix. Vi kan skjuta tillbaka. Så, jag förlorar 10 MP och då springer han fram. Vilket ju var fullständigt inte vad jag hade räknat med. Och sen slår vi igen. Ursäkta mig, men vad hände här? Vad gjorde vi för fel, höll jag på att säga. Ja. Nej. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det där. Alltså, ja, samarbetet fungerar 100%. Vi ska upp till lådan, ifall någon undrar. Det är bara det handlar om. Kolla var den ligger, se om vi kan hantera den. Sonja kommer ju upp och hämtar den sen. Vi skulle hitta lite toolbox också. Så, och du ska hoppa ner, och sen ska du hoppa ner. Det kostar alltså 5 AP varje hopp. Så att jag menar, och så drar ner. Och det här var inte chefen. Så. Alltså, nu har vi. Vi kan göra resten hur mycket vi vill. Tack vare dem. Gör på det här viset. Just det, du skulle ju springa runt och ge healing supplement. Tänkte inte på det. Nu ska vi se. Lorara, nu tänker du här. Du är duktig. Eller hur? Du vet hur man gör. Okej. Okay. Mangler sexa. Måha. Vad har vi våra... Där har vi en. Titta, här har vi ju en toolbox. Den kan vi ta. Så att vi åtminstone har så vi slipper bli stunnade. Vi vill inte bli stunnade. Och sen når vi inte längre. Jag skulle ju healing supplementa ju. Jag vet inte om det finns med här. Jo då, titta. Coolt. Har ju många som helst. Ska jag ta en själv? Så vi blir av med. Vi ska bli av med dem bara, det är allt. Ja, det här är så onödigt så det finns inte. Det är nästan så det är synd. Nästan. Vi hade en ambushare, hörru du. Vi ska ta och försöka... De här två verkar ju samarbeta jättebra. Det är ju lika bra att få fortsätta. Det bara ta lite tid att komma fram dit där den där göken är. Han är, ligger där, Lorara. Och jag ser precis huvudet på honom. Du vet, det kräver ett aimat shot i huvudet, gör det. Gick det? Nej, jag tar en overwatch på det sen. Det är ju inte hans tur nu, utan det är ju deras chef, var han nu är någonstans. Jag kan ju bara gissa.
Det var chefen som var först. Det är ju Affisov som är chefen. Ja, som sagt, nu ska ni attackera. Så ni stannar kvar här och overwatchar och så och attackerar. Va? Nej, nu måste vi ta hit. Så, nu är det hans tur däremot. Nu är det hans tur. Jag tror inte han vågar ge sig hit, ska jag tala om för. Jag har svårt att tro det. Ambush! Behöver väl inte knäa, va? Men vi kan ta en... Oj, du kan göra en sån. Jag är på att ta en roadster, men det känns lite slöseri. Vad får säga så? Nu ska vi inte vara sådana, men... Nej, men det blir bra. Det blir fint. Ska vi se vad farbror Lurara kommer att hitta på. Söta Lurara, vad tänker du göra? Du springer lite. Vad trevligt. Här är vi sällskapssjuka. Så skriker vi ambush därifrån. Nu kommer jag alltså använda mig av tricket att låta Janna och Lydia stå kvar där helt enkelt. De är bägge två i läge. Du har en massa healing supplement du måste springa runt med. Nej, men jag har fått reda på att jag ska attackera. Då går jag hit. Och Overwatch. Lydia kan plocka dem allihop. Vi bara ställer oss där uppe. Deras gamla bas, så att säga. Vi ställer oss där och sen så pop, pop, pop. Så är de borta. Ska se om vi kan ge dem en healing. Eller måste vi trade? Här då. Healing supplements. Varsågod. Tack för det. Det var trevligt. Vad skulle du egentligen springa runt däråt? Kan vi titta i den där? Kan vi titta i den? Ja, det kunde vi. Giant rat. Pa. Så, skyddar jag där, utifall att det behövs. Alltså, det jag gör nu, jag kan lova er, det har jag aldrig gjort förut. Jag kommer aldrig att göra det och så vidare. Chefen kan vänta lite till. Sonja har lite mer att göra, sen kommer hon upp i hissen. Det jag. Nu kan de alltså ge sig ut den andra vägen, om de vill. Men jag tror inte de kommer att vilja det heller. Här ser lite trångt ut. Så va, blir det bra. Där kan de ju inte komma undan. Så ska vi göra likadant på den andra sidan sen. Om jag nu når dit, det är inte säkert att jag gör. Jag skulle vilja ha den sidan först om det går. Det gör jag, jag klarar det. Så där, in i väggen. Det blir bra. Så. Jag har poäng till att göra den andra, nej. Jag har inte poäng till någonting. De är inte på väg hit överhuvudtaget. Och vi har bara ett visst antal. Ja! Står jag här borta och så kommer alltså gå fram tillbaka, fram tillbaka, fram tillbaka, fram tillbaka. Tills dess att vi har skjutit ihjäl dem. Vilket vi kommer att göra. Vi ska bara ta hand om Lurara först. Så, nu har du fått healing supplements. Vad har du laddan? Där! Där! Right Greave Flack. Plocka med det. Har du inga grejer? Du har ingen opiaextrakt. Konstigt. Han står gömd där, förstår du. Det är ju det som är hans problem. Så! Nu måste vi få Lurara att börja. Och det är inte det lättaste, kan jag säga. Så. Round 3. Nu går det fort. Mycket fortare än om man har flera stycken. Det är inte det chefen härnäst på dem. Och här ser det bra ut, eller? Lite till. Så kanske.
Ah, nice. Bra, fint. Som sagt, de kommer inte hit, så det där är ett fruktansvärt onödigt system. Och så hissar vi upp. Och här har vi en kompis. Tjena, Freeleaf. Vi ska bort hit bort. Oj då, det gick inte. Då får jag bort så här. Nej, jag ska alltså. Vi går bort till deras gamla bas i princip. Och så står vi där och de har också Overwatch, det är inte det. Så flyttar chefen dit och så flyttar han tillbaka till nästan samma ställe och så talar han om för den andra att nu ska du attackera. Ja, lead by example. Ja, det där var ju inte Lorara, men vi vet ju att Lorara brukar vara nästa gubbe. Så Freely kan passa på. Ha! Det var som attan. Det trodde jag inte att Janna skulle vara första bud. Du kan slå tillbaka om du vill. Oj! Oj, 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 oj. Freely, kom hit. Det här gick inte bra. Tämde vi förresten den andra gubben? Jag tror inte vi gjorde det, va? Vi bara sprang vidare. Ja, stackars Freely, han kommer att ha häcken full här. För nu ska det ju givetvis lämnas över en sån där. Varför? Jag trycker på den och den tar den andra. Ja, ja. Ska se, då får Freely vara här och plocka lite. Ja, en Heavy Stab Gun 5. Oj. Oj, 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 oj. Det var väl inte bra. Så, jag hinner inte dit, nej. Det är jag förvånad. Nej, Mangler 5:an och sen chefens autogun och våran stubb, auto, heavy auto. Det bör räcka. Jag kan inte tänka mig något annat. Så. Vi har ju dock en där. Och sen har vi, vad har vi här nere? Har vi tre där och sen har vi den då. Där har vi en också. Okej. Okay. Ska vi se. De har en där inne. 2, 3, 4, 5. Okej. Okay. Och så den 6. Så det är vad vi måste liksom se till så att vi har koll på det. Men den kan vi alltså bara åka upp med den ziplinen och fixa. Ja, men det blir bra. Jag är ledsen, Janna. Jag vet inte vad jag ska ge dig för någonting nu. Hade han en bra? Nej, han hade bara en etta. Så det var inte mycket ord om där heller. Då skulle ju Janna kunna vara en som hämtar en sån här toolbox och tar de här två. För det blir skyttar som ska göra jobbet nu, ingenting annat. Jag kan till och med plocka dem och stunna sig själv om hon vill. Vi ska se, vi ska ha en sån där toolbox liggandes här någonstans. Där. Då så. Jag har gärna fått ett nytt ny uppgift. Först ska vi kolla lundan. Roadstep, tackar. Den tar vi. Och sen ska vi in i den här. Ta med oss en sån där. Och så länge man håller den så kan man bära vad som helst. Så, vi har fortfarande möjlighet. Upps, jag kommer, jag kan inte stå på den. Ja, gör så här. Det är ingen mening att försöka att hon ska göra någonting. Hon hamnar vid sidan av, ja, precis. Ja. Kan ni hitta på något? Fieldscan, ja. Var är alla fiender någonstans? De är där borta. Ja, bra. Sen är det ju faktiskt så att får inte de tag i grejerna så har de ju inte vunnit någonting heller. Det är ju så.
Ja, jag vet. Vi skulle varit på den där egentligen. Det hade varit roligare. Men varför kan jag inte få det targetet istället? Så. Sen kan vi skjuta en gång till. Nej, inte den! Bytte han target under tiden? Jag är inte vidare förtjust i det systemet. Så, Libelö, nu du. Nu har du fått lite ajaj. Då måste jag flytta på mig så ingen kan skjuta på mig. Det blir säkert bra. Nej, det blir det inte. Men det låter roligt. Då ska vi se här då. Det här kräver ju lite räckvidd på den här. Så att bara vi ser fienderna. Frågan är om vi skulle ställa oss där uppe istället. Att en jädra en bit och springa dit. Så det. Det tar ju längre tid. Ja, de kommer ingenstans. Då är jag inte ett dugg orolig för dem. Det här var inget bra ställe att stå på heller, kan man tycka. Okej. Okay. Ska vi ta börja med Freely, stackaren. Han håller ju på att jaga de här fullt upp. Skälet som ni är här, samma sak. Freely är den som har sämst initiativ. Så därför tar jag den. Då får man se vad de här hittar på. Nu ska vi se. Du har en autogun. Har du. Så där gäller det att plocka från ett lite avstånd. Jag tror vi tar det här åt. Daj, jag når inte fram. Jag når inte fram. Jag kan köra en lilla hit. Så. Ska vi ta chefen nu då? Chefen har också en autogun. Och det har vi ju med räckvidd vi gör. Jag tror det är 30 meter. Så. De har ju alltså gått och gömt sig nu. Hejvilt. Och det är ju trevligt. Men det ska man ju göra. Så det är ju inte dumt på något sätt. Och sen är det ju så att när chefen nu sticker fram snoken för att skjuta här. Så kan hon bli skjuten själv. Det var det jag skulle säga. Jag ska bara försöka se om jag kan få tag i. Där är Afisavia. Men vad är han som är superskadad? Får vi sätta chefen då. Så. Och då är det out of ammo och out of AP. Ja. Vad är vi på? Fjärde ronde. Ja, precis. Och det är inga problem att komma in där. Det är bara att gå upp vid sidan av. Ja, precis. Nu är det så att jag vill ju inte ha en lootingrunda innan jag har liksom placerat allt folket på rätt ställe. Till exempel Janna då. Som nu har möjligheterna att hämta två pluppar och sen är hon färdig. Hon ska inte sticka någonstans, utan hon ska bara tryckas på varenda gång att så, färdig. Och sen när hon har tagit de här två så kan hon slänga ifrån sig den där rackarns toolboxen, för då har hon ingen nytta av den. Det här sparar alltså AP. Det är ju därför som jag gör toolboxen överhuvudtaget. Så, och sen går vi till trean och sen ska toolboxen vara här någonstans. Där. Och då droppar vi den. Så. Kan någon annan gå och plocka den om de vill. Så, och så sätter vi gärna här bara.
Så, vad säger ni om det? Låter väl som en bra idé, eller hur? Nu ska vi se vad den där stackaren som inte hade så mycket HP kvar kommer att göra. Men det tar vi i nästa avsnitt. Tack för att du har kikat. Hej då!